Logan, Amina Venner, der Fortschritter lüfter upp Konkurrenzkraft für Double Bond Pharmaceutical, beskriver varför vårt bolag är starkare än för med våra konkurrenter. En av våra starkaste sidor är att vi är ganska ungt bolag. Genomsnitt ålder i bolaget är cirka 40 år. Och det behövs om man är ambitiös och man vill satsa lite hårdare än genomsnitt. Så följ vår utveckling genom att prenumerera på våra pressmeddelande genom Session. Och tusen första gången tack för förtroendet. Vi hörs senare. Hej då!